Tjenare mina kära vänner, jag hoppas att ni kan höra mig över regnet. Men ja, regnet fortsätter. Det känns inte som att vi kommer få något uppehåll här överhuvudtaget. Jag ska inte klaga för mycket, för det är ju faktiskt positivt när det regnar. Det är bra för vår natur. Men det känns ju heller inte som att det är jättebra med översvämningar. Alltså jag behöver tvätta mina smink... borsta. Det är lördag idag för mig. Och vi får se lite vad den här dagen tar oss. Egentligen så hade jag och Sebbe tänkt att vi skulle gå på en matmarknad. Den börjar typ i måndags och så har det varit hela veckan. Och så är det typ hela helgen. Eller det kanske är sista dagen idag. Den här internationella matmarknaden som brukar vara på många ställen runt om i Sverige. Men ja, som jag nämnde innan, det regnar väldigt mycket och det är inte så jävla kul att gå runt där i regn. Det är inte så kul att stå och äta i ösregn heller. Vi är heller inte människor som äger några regnkläder. Så det låter faktiskt inte så jättelockande. Istället så tänker vi att vi ska besöka Asian Store och köpa lite såna här små grejer som vi tycker om att ha hemma. Det var länge sedan vi var där nu, så alla såna grejer har liksom tagit slut. Vi behöver fylla på vårt förråd lite. Och sen efteråt hade vi tänkt att vi skulle åka och köpa glass. För att vi har nämligen hittat ett ställe här i Helsingborg som säljer utterglass. Och för er som inte vet så är ju utterglass den godaste glassen man kan hitta i Sverige. Men det säljs inte på så jättemånga ställen. Och vi har i alla fall inte sett något ställe här i Helsingborg som har sålt det innan. De enda ställena som jag så här har vetat om, det är ju i Åhus. Sen så glasskiosken i Beddinge säljer också utterglass. Eller de har typ alltid gjort. Jag tror de fortfarande gör det. Vi körde förbi något ställe i... Det måste ha varit i Höganäs. Eller typ precis innan Höganäs. Där jag och Sebbe såg en skylt. Där det stod vis eller utterglas. Så då vet jag att det har funnits. Sen så har inte jag liksom så här direkt vetat något ställe. Men för någon vecka sedan när vi var på... en annan matmarknad. Så gick vi så här ner i hamnen i Helsingborg. Och då såg vi en sån här utterglassflagga. Och vi typ bara sprang dit och bara, vi har hittat det. Vi har hittat utterglassen. Så då köpte vi en kula av vår favorit. Päronmjölkchoklad. Om ni inte har testat den, ni måste göra det. Den är så jävla god. Och det var flera av er som skrev på min Instagram också när jag la upp en bild på det. Att det också är er favoritglass. Jag håller med er alla för att den är så jävla god. Det är liksom päronglass och sen så är det så här, alltså typ nästan som smält mjölkchoklad fast den är liksom hård. Lite så. Alltså den är så jävla god. Och sen så tog vi också, vad fan var det mer vi tog? Alltså vi tog jordgubbscheese. Nej, äpplepaj tror jag det var vi tog. Så delade vi på det. Och alltså det är det var så gott. Och vi sa det, alltså vi måste hitta flera gånger nu i sommar. För nu när vi har hittat det här stället så behöver vi liksom passa på att äta utterglass här. Så vi får se om det kanske så här spricker upp och slutar regna. Men alltså man vet ju aldrig nu med vädret. Det svänger ju på bara några sekunder. Sebbe har semester om några veckor. Och alltså det känns som att vi typ kommer att vara där en gång i veckan. Under hans semester och äta glass. Ni som också är så här utterglassfantaster. Skriv gärna vad er favoritsmak är. Så måste jag testa det. För att jag är ju sån här vanlig person liksom. Alltså jag tar alltid samma grejer. Så jag tar ju alltid en kula av den här päronchokladglassen. Och liksom så här utforskar inte så jättemycket. Men jag skulle vilja testa någonting nytt. Så ja, skriv tips på era favoritsmaker. Idag är dagen när jag ska inviga min nya tröja. Det regnar som fan fortfarande, så jag ska faktiskt ta på mig en hoodie. Jag har ingen jacka med kapuchon, så jag tänker att jag tar hoodien så får den skydda håret lite.
Sen så behöver jag ju ha med mig lite grejer. Så där är faktiskt Centras väska. Eller, vi delar på den. Egentligen. Så här ser det ut. Vi fick ihop en stor påse med grejer ändå. Jag ska visa alla sakerna sen när vi kommer hem. Ni kan se här att någon glass blir det inte. Vi börjar med frysvarorna för de har typ redan börjat tina. Några typ soup dumplings. Sebbe. Till Sebbe med det. Pork. Vad var detta? Pork. Pork var de. Ja. Såna här är jättegod tycker jag. Ja, Sebbe tycker om såna. Jag tycker inte det är så gott. Så vad steamar man dem? Ja. Och världens bästa möbelaffär säljer sådana här steamers som man kan köpa. Tips till alla där ute. Sen har vi några andra dumplings. Det här var kyckling och grönsaker. Och till maj, sjögräsallad. Seaweed sallad så här frusen. Jag hoppas den här är god. Jag älskar sjögräsallad. Ja. Sen så köpte vi lite nudlar. De här shrimp egg noodles thick. Om det är gott. Och sen så köpte vi såna här vetenudlar. Så Sebbe hade fått tips om att de var goda. Jag vet inte om det är rätt märke nu bara. Men hon har tipsat om vetenudlar här. Ja, så vi bara tog de här och tänkte att det får väl funka. Ja. Vi har en sweet chili sauce med pineapple. Jag tycker alltid de här ser så himla goda ut. Så nu var vi tvungna att köpa en och testa. Mer svamp. Enoki svamp. Alltså det är så jävla gott. Det här ska jag äta till lunch. Vi passar på att köpa så här buljong. Vi har haft såna här sedan innan. Bara till att fylla på och ha hemma. Den här ska jag också äta till lunch idag. Den här är god. Veggie-ramen-nudlar bara. Sen något som jag älskar att ha i mina nudlar. Jag äter ju nudlar till lunch varenda dag. Det är så här shiitake-svamp. Och de här är torkade så man bara så här slänger ner dem i det kokande vattnet. Och låter dem koka tillsammans med nudlarna så blir de liksom färdiga. Ja, jag har varit utan dem nu. Ganska bra tag. De tog typ slut i samband med att vi flyttade. Sen köpte vi två så här godisgrejer. Kit Kat med smak av jordgubb. Och sen, de här kostar 10 kronor. Mini Mochi. Med jordgubbsmak. Kolla här, så gott. Där är enoki svampen. Som jag stekte med lite soja och typ såhär någon buldak-sås. Nu är det dags för någonting jätte tråkigt. Och det är att ta all disk och städa här i köket. I guess you wonder when it happened. Jag har köpt nya bläckpatroner till min skrivare, så Sebbe ska hjälpa mig. Se vad? Nej, när jag öppnar den så får inte jag titta på hur man gjorde. Ja. För då börjar den ladda igen. Du ska kan inte egna? Ja, det behöver man inte göra. Jag har nog inte gjort det. Nej. Nej, alltså de var jättedyra. Det här kan vara svindyrt. Ja. Sen kanske det här inte är lika bra fall. Liksom, nej, men jag tänker jag ska inte, på att, alltså jag ska inte skriva ut så här fotografier som jag ska sälja till folk. Alltså. Och så tror jag också att typ så här, i och med att det inte är Canons så är det säkert så att den använder lite extra för att den vet det. Kanske. Om du skulle köpa Canon-färg från dem istället så kommer de ju hålla längre för att lura dig liksom. Ja. De är nog ganska fliffiga så. Black, vad är det? Eftersom vi har varit så himla duktiga på diskat så ska vi belöna oss själva med att smaka KitKatten. Och kolla, man kan så här rita här bak. Okej, vad ska jag ska spara förpackningen. Nej. Så här är den inte klippad. Det blir bra. Jävlar vad smakar jord. Ja. Ja, bam. Helvete vad söt den var.
Sjukt söt. Det smakar jättemycket jordgubb. Mm. Men det var inte god. Ja. Så. Just det, Emma. Är du trött på oss nu? Det var jobbiga. Jag måste koka mina kikärtor nu, för jag har ju två skålar. Det är så här som har stått över natten. Så jag behöver koka i två omgångar. Det där ska ju ta och koka i 200 år. Inte riktigt, men en timme ungefär. Så under tiden så tänker jag att jag ska så här provtesta att skriva ut. För att jag ska skriva ut foton. Men jag vill så här lite kolla typ vilken storlek jag ska ha dem i. Och jag kommer inte ihåg vilken sida jag behöver lägga in pappret på. Så att jag liksom inte skriver ut fotorna på fel sida och slösar bläck i onödan. Jag tänkte att jag ska använda det här pappret. Det här är ett papper från Herma Premium. Den heter Etiketten på tyska. Så här ser det ut. Jag har köpt den här för flera år sedan när jag typ så här fick för mig att jag skulle göra klistermärkor och grejer. På någon online affär. Som sålde så här kontorsmaterial och grejer. Och grejen med de här är att det blir som ett klistermärke. Så här i baksidan. Så baksidan kan man liksom ta av. Så hela är som ett klistermärke. Så om man skriver ut, om man typ så här klipper ut bilder så blir det ju liksom så att man kan ta av baksidan och klistra på hela bilden. Men de har ju massa olika. Som du kan se här på baksidan. Som har så här redan färdiga. Okej. Okay. Jag ska testa att sätta det så här bara. Siri har lagt sig här för jag tror att hon så här misstänker att jag ska använda skrivmaskinen. Alltså hon tycker att skrivaren är jätterolig. Hon är så intresserad av den. Och så fort jag skriver ut någonting så kommer hon alltid springandes. Ja, ni ser, hon ska liksom vara med här och kolla. Hon tycker det är väldigt, väldigt spännande. Jag har gjort en fyrkant här som jag ska skriva ut. Jag kan inte riktigt ha pappret där jag hade det. Det är i alla fall rätt sida, matat pappret på rätt håll. Men jag kan inte sätta dem så långt ut i kanten. Så jag vet inte riktigt var man ska sätta pappret, om man ska ha det typ i mitten eller vad. 2022 is a 10 years. 65 billion. What the fuck is that? That it's a very it's a very divisive issue. So I'm going to lock it up and say that for a few days. Kolla, så här blev det. Så jag måste säga det att det är ju helt klart skillnad på kvalitet på de bilder som jag har skrivit ut som har varit med Canon-bläcket. Så alltså så här, om man ska skriva ut typ foton, alltså jag har ju fotopapper och sånt som jag skulle typ skriva ut foton för att alltså så här typ hänga upp fotorna eller vad man ska säga eller göra någonting mer seriöst av det, så hade jag ju hellre lagt lite mer pengar på att köpa kanske bättre bläck. Och sen liksom så här, de här etiketterna. Det är inte fotopapper. Så blir jag heller inte lika bra på det sättet. Men jag ska liksom inte använda de här fotorna till något sånt här. Utan jag ska bara använda dem typ som klistermärke. För att så här ha lite minne och liknande. Jag hade planerat att jag skulle spela in en short till idag. För jag har redan spelat in lite. Jag har en short kvar som, alltså där jag ska visa kjolen jag virkat tillsammans med tröjan och sånt skit.
Men alltså, det är så jävla mörkt idag. Solen har inte varit framme en endaste gång. Så alltså, jag känner inte alls för det. Och jag vet att det kommer bli så himla mörkt och grått liksom. Så det känns så jävla deppigt. Så jag tror faktiskt att jag skjuter upp det till en annan dag när det är lite roligare väder. That she is actually smart enough to recognize her mistakes, but at this, but for you to like tell me in front of strangers kind of be like embarrassing. Maten var så himla god idag också. Jag gjorde ju caesarsallad igår, eller så här, tillagade dressingen och tillbehören, och sen så gjorde vi liksom så här själva salladsdelen idag. Jättegott. Och vi har så att det är att göra till imorgon också. Vi får äta en supergod middag imorgon igen. Jag tror dock jag behöver göra lite mer dressing, för det var inte så jättemycket kvar. Här är min lilla sömmar. Som är jättekälen. Nu när vi åt så tittar vi på det här Milf Manor. Som vi började se igår. Där så här milfar dejtar andra milfars söner. Och alla bor tillsammans i ett hus. Och det är jättekonstigt. Men ja, det är väl ganska underhållande. Väldigt sjukt. Så vi fortsätter att kolla på det. Nu har jag ju två skålar fulla med kikärtor nu. Och jag ska ha kikärtor till min mat nästa vecka. Men jag behöver liksom inte så här mycket. Men jag tänkte att det var lika bra att bara så här koka allting på en gång och bara få det gjort. För det är ju lite tidskrävande och sånt. Man behöver ju blötlägga dem länge och sen koka och ha sig. Så jag tänkte att det är lika bra att bara köra på. Så jag ska frysa in de här. Oj shit. Så har jag ju liksom i frysen som jag bara kan ta upp. När jag liksom kommer att behöva. Någonting som jag får hela tiden på TikTok. Det är folk som är ute och plockar kantareller. Och jag vill också ut och plocka kantareller. Men alltså jag har ingen tid. Jag har liksom ingen plats över i min kalender till att göra det. Men jag vill så himla gärna. Alltså jag känner mig så himla trött. Alltså jag har inte gjort något annat än att sitta och redigera liksom hela denna veckan. Förutom då igår och idag när jag har spelat in och vloggat. Och jag har så mycket mer att redigera. Det tar liksom aldrig slut. Och jag börjar bli lite trött på det. Men jag tror nog, vi får se lite hur mycket jag hinner med att göra. Men jag tror att kanske en vecka i början på augusti, att jag kanske tar en paus, att det liksom blir en hel vecka där jag inte lägger upp någonting, så att jag kan den veckan bara så fokusera på att filma, liksom spela in vloggar och spela in shorts och så här, så att jag liksom får det gjort och sen att jag så här kan komma i kapp lite, så att jag senare längre fram kanske kan få ha någon ledig dag. Men om det blir så att det blir en veckas paus, så kommer jag skriva det. Och om det inte blir så ja, så märker ni ju det. För då får ni videos som vanligt. Hur många kikärtor är rimligt för en vecka? Typ så kanske. Så att jag så här sparar allt det här. Jag ska rosta dem med lite typ olja på. Och krydda dem lite och så. Och sen ja, in i ugnen rosta. Och sen så ska vi ha potatis till. Och tzatziki. Sebbe ska ha någon kött till. Så blir det matlådorna. Alltså det blir ändå 4 påsar med kikärtor. Nu
ska jag gå och ta mig en dusch. Jag hoppas ni har tyckt om vloggen, så ses vi nästa. Hejdå!